Ja. Här är vi, alla tre. Inklusive han som inte pratar så mycket. Alltså jag. Jag kärs på mig. Ja, på väg in i Sarek. Mm. Min packning väger 15,4 inklusive 1,5 liter sprit. Min väg 14,4. Men jag har bara 1 liter sprit. Ja, ja, här har vi Tobbe då. Vad 10, väg... 10 kilo mat. Ja, ja, 9,6 kilo mat. Han har inte fått ihop packningen, men det kommer, det kommer. Det blev lite rokad här, så vi får bilskjuts. Fan, vad fräsch jag ser ut. Det är helt otroligt. Så här kommer jag inte se ut längre. Ja, du ser också väldigt fräsch ut. Jag ser du... nästan ingenting. Nej. Jag ser ju så dåligt. Ja, där är du. Ja, just. Ja, ja. Ja, men vi måste få en närbild på dig också, Tobbe. Så hur fräsch du är nu. Så här kommer det inte se ut länge. Men jävlar, ska vi driva hårt med han, ungdomen. Ja, vi vet inte riktigt hur vi ska gå. 12 dagar mat. Vi ska börja i ritsen. Ja. Vi börjar i ritsen. Ja. Och planen är att avsluta i Saltoluokta. Ja. Det är där vi står nu. Eller vi står Kebnats. Parkeringen på andra sidan Saltoluokta. Ja. Det är där vi är nu. Vad var det du sa, Tobias? Jag tror att jag har 20 dagar mat, tror jag. Ja, ja, ja. Det är 12, bra. 12 dagar mat. Det är bra. Du har 20. Ja, det tror jag. Mm. Ja. Ska vi packa det sista? Det blir toppen där. Toppen. Har vi just varit i Finland och paddla på Akraft i... en vecka. Ja. Fan vad mycket. Ja. Känns ovanligt bra. Nu jävlar. Nu kör vi. Mycket. Ja, det är klart. Ja, första natten här vid Ryttens fjällstation. Där uppe någonstans. Och där kanske ni ser Akka. Det blir gott. Klockan är 6 något. Vi hoppar upp. Peter ska göra kaffe. Och jag ska läsa guideboken lite snabbt och se vart vi ska ta vårt vard för att komma dit vi vill. Det blir gott. Säg till publiken, Peter. Hej! Har du sovit gott? Ja, jag sov jättebra i natt. Ja, ja. Topp. Skit vi där. Funkar inte längre. Ha lite... manlig fägring här bakom oss. Måste vi filma just nu? Ja, ja, men jag behöver inte filma på dig. Så, nu är vi på andra sidan efter lite båttur. Andra sidan, tack. Ja, ja. Vi hade myntet med oss. Ja. Så nu är det dags att knata in. Skål då. Det är starkt satan, så var försiktig. Nu kör vi. Läkarsprit. Ja, det är farligt. Woohoo! Ja. Oj, galant. Ah, jag är stolt över det, Tobias. Stavar och allt med vad. Det är gammal ännu liksom. Får vi titta på låsningen här då? Fan vad tjusiga de. Jaha. Ja, ja. Vilken grej. Ja, då går vi lite då. Mm. Nu kan man nästan se Akka här. Tjusigt. Där ser man inte ett skit. Och här har vi första stigningen. Mums. Mm.
Det är gött. Hej Johan! Tja. Stanna en stund där. Ja visst. Klockan är 2, dag 1. Ja. Jag var igång sedan 8:30 ungefär. Ja. Vi är inte inne i Sarken. Vi ser Sarek. Sarek är överskattat. Ja. Vi skiter nog i Sarek. Ja, vi rundar. Ja, vi går runt hela. Mm. Nej, men vi är på väg in i alla fall. Ja. Ja, men det är gött. Mm. Man kanske kan ta en kvällspromenad och sticka in tån i Sarek. Som alla var. Så att vi har varit i Sarek. Okej. Okay. Blir det ett besök efter man går ut igen. Ja, ja, okej. Okay. Ja. Kan man räkna så? Ja. Okej. Okay. Ja, nej, vi ska leta lägerplats. Mm. Det är ingen panik än. Vi jag är något. Väldigt törstig så jag känner lite panik, Peter. Ja, okej. Okay. Kan vi styra upp där nu? Ja, vi får väl lov att göra det då. Men då slutar vi filma, det är barnförbjudet. Ja. Eller? Nej, det är det nog inte direkt. Ja. Tobbe han plockar blåbär. Ja. Ja, det är det. Han är duktig. Ungdomen. Han är duktig han. Ja, ja. Vi ska åt det där hållet. Ja, det var väl tjusigt då. Där är Niak. Lilla ögonen lite för det där. Ja. Molnen kunde flytta lite på sig. Jag spanar in en liten kulle där vid jocken. Nästa jock som där vi kanske ska slå läger. Men vi får se. Är det den kullen? Nej. Vilken kulle den där lilla kullen. Lillkullen. Där ja. Ja, längre ner. Ja, det var ju bra tänkt. Ja, ja. Vi får se. Vi återkommer. Hej då. Ja, Tobias, det är dags för din favorithändelse här. Har du funderat på att ta med en slapp kondom istället? Du, ja, det kanske vore något. Ja, lättare än den här. Då väger en kondom mindre än den där. Och det är ju samma funktion. Ja. Ja. Ja, men det är fint att se att du och Kai är eniga i frågan. Han kunde inte få nog av den här. Nej. Slappas tasken i stan. Nej, jag tycker den är fin. Mums. 10 gram. 10 gram. Ja. Riktig kopp. 24. Ja. Ja, Tobias, vad är det som händer? Det ryker lite härifrån. Ja, ja. Jag håller på att laga mat i kök här. Jag vet inte. Jag sket ju till mig gasen för jag tänkte hur illa kan det gå med ett spritkök. Det är bara 12 dagar här med kall mat. Ja. Sitter Peter och äter som en chef med sitt gaskök. Mm. Underbart. Bränd fast hälften i botten. Ja, jag är stolt över det. Och du ska göra en 10 komponents middag. Ska jag göra. Ja. Med din 9,6 kilos matsäck. Mm. Ja, det är bra. Den ska äta sig. Ja, det är sol nu. Gött. Riktigt trevligt. Kan det vara lite mer sol där borta bara. Men nu hinner jag inte med längre för jag håller på mitt spritkök. Nej, men. Åh, fan i mig. Det är bubblor. Det duger åt mig. Visste du skulle gå. Spritkök. Man är elit, vet du. Elit. Och det är alla spritkök. Ja, jag är tillbaks nu igen. Jag har hällt i grejerna. Tänkte jag ska visa här. Där har vi lillköket. Får lägga en sten där. Lämna ingen spår. Är du tillbaka, Peter? Ja. Gissa vem som lyckades. Ja, oh, det fick jag att koka. Små bubblor. Små bubblor. Men som de sa på överlevnadskursen. Small bubbles, no trouble. Eller var det stora bubblor, jag no trouble? Inte. Nej, nej. Nej, du var ju kanske ett bubblor. Nej, jag gick aldrig kursen. Ja. Ja. Ja, men jag är nöjd. Jag ska nog bygga lite stenmur nästa gång. Kan vara något. Ja. Det är lätt. Det är väldigt lätt. Mm.
jobbigt att bära med sig stenar hela tiden. Ja, det är det. Det är det. Mm. Ja, men du, är man lättviktselit så är man. Det kostar. Skål. Ja. Oj, oj! Nu är det inte... Ny morgon. Jag håller på att ta ner tältet. Pojkarna där uppe håller också på att ta ner. Se, där är Tobias. Han är mycket mer gömd än hos andra. Ja, jag gillar ju att vara lite längre från jockarna. Det här tv-bruset är inte en favorit. Ja, jag tänkte att vi skulle titta oss omkring också. Det är ju rackarns fint. Oj, oj, oj. Det där är en... Däråt. Nyack. Jag fick en jättefin bild på den. Nu är väldigt nöjd, det förstår jag. Ja. Här vi ska fortsätta längs Stora Sjöfallets södra gräns som gränsar till Sarek. Och sen ner mot Pelaslätten. Så det blir nog bra. Känner mig toppen. 15,4 kilo. Minus vad man har ätit och surplat is idag. Det är ingenting. Man är så jävla snabb. Och ändå är jag trött. Det är väl gubbigheten som har kommit ikapp. Ja, det är bara att gå. Ja, Johan. Tror vi om det här? Ja, vad fint. Det ställer man så att jag inte får motljus. Ja, det är bra. Ja, var är vi? Ja, vad heter den? Början på Kukkisvägge, ja. Fast åt fel håll. Den ja. Heter säkert något annat då. Ja. Men vi är vid Niaksfot. Ja, det var det duktiga att ta oss ner till. Den ledbeskrivningen säger att man ska gå. Det är ju det andra budordet. Tro inte att du är smartare än guideboken. Okej. Okay. Vad är det första? Ja, vad var det? Ja, gör vaden, de svåra vaden innan du slår läger. Ja, okej. Okay. Ja, men det är ju bra. Då har vi två budord att gå efter. Ja. Det finns säkert fler. Ja, ja. Ja, ja, vi ska ditåt. Ja, snirkla oss fram. Vi ska snart ha lunch också. Vi ska göra det här. Vi ska göra det här. Ja, kanske. Ja, varför inte? Det är gott. Ja, då så. Johan, ja. Vad du ser glad ut. Ja. Vad tittar du på? Ja, mina fötter som försvinner i kvicksand. Oh, härligt. Ja. Har du skrivit testamentet? Ja, jag har inte ändrat mitt testament. Shit, då måste du kanske rädda det. Mm. Ja, ja. Ja. Det är alltid en välkommen upplevelse att sjunka lite. Ja. Ja, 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 ja. Nu ska vi fortsätta upp för. Nej, nu går vi vidare. Har du Peter? Ja. Ja. Regel nummer 3. Följ inte alltid guideboken. Nej, det... Ibland har guideboken kanske inte fel, men kanske inte helt rätt. Ja, det närmar sig Nobelpris i vandring för dig. Ja. Alltså. Vi slipper vada det här, verkar det som. Det är inte riktigt där. Guideboken tyckte att vi skulle vada den här jocken 2 gånger för att slippa sankmark på den norra sidan. Men jag tyckte jocken såg lite jobbig ut. Ja. Så nu har vi följt kanten på jocken och det går jättebra. Det är snart uppe vid... Är en sväng? Ja, jag, 100 meter kvar. Ja, jag får ju alltid däng när jag tror att jag är smartare än guideboken. Men Peter har andra egenskaper. Ja. Ja. Det är bara att svälja. Nu kör vi. Oj, oj. Hur går det för dig, Peter? Ja, staven blev så kort. Ja. Du är stark. Nej, jag är fet. Ja, Tobias, varför filmar jag nu då?
Pratat allt så härligt. Ja, men det är det. Livet är ju toppen. Ja. Blött, regnigt och slitigt. Ja, ja. Fy fan vad skönt det ska bli med läger. Ja, ja. Oj, oj, oj. Varm mat. Bara en mil till. Ja, en mil kvar. Okej, okay, perfekt. Ja, ja. Ja, jag har sett valstället. Så vi går väl över det. Ja. Ja, ja, ja. Dagens läger är uppe. Klockan är runt 6. Jag är lite småhungrig. Och efter många timmars regn så får vi lite sol. Och det passar ju fint, för jag går omkring och letar ved, för jag måste göra en brasa för att få min mat. För att med det där fina lilla spritköket kan jag bara koka upp 4 deciliter och jag behöver 5 deciliter uppkokat. Så vi får se om det går, eller om jag måste böna och be om hjälp av de andra. Ja, ja, ja. Det blir bra. Gud vad fint det. Fan, se på den där. Ska vi se. Där. Ja, vilka strullen. Jag tror jag kommer lyckas. Jag blir mycket nöjd. Mycket nöjd. Jag fick dem. Äckliga gaskök som vändare. Spritkök. Det är lite. Ja. Har ingen mot gaskök. Ja, nu ska vi fokusera lite på hältan här. Mums. Livet är tufft. Ja, nej. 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 Det är inte här. Ja, oj. Det var myggor du hade. Jo, jag samlar på mig ett par. Det är en samling jag håller på med. Nu är det dags, hörni. Skål då. Skål. Mycket bra koll. Vad man säger. Ja, det är dag 25. Vi är åtminstone 30 mil in i Sarek här. Stormregn utanför. Omständigheterna är mycket svåra. Mm. Ja, men Peter håller ju räddningen. Rosa handsken. Ja. Det är den. Ja, det är den som står mellan mig och döden idag. Precis. Ja. Berätta om läget då, Peter. Ja, nej, men alltså det är ju som du har sagt. Vi är långt inne i Sarek och... Ja. Jävla skitväder. Ja. Och det är åska och drivis. men vi tar det lugnt i alla fall. Jag menar, vi är ju inne i mitt tält just nu. Vi är ju bombsäkert. Ja. Herregud. Och det är atombomber också här. Oj, det rördes inte överhuvudtaget. Nej, de släpper atombomber också. Så det är kämpigt. Ja. Men vi kommer att klara oss. Ja. Jajamän. Det är inga problem. Mm. Ännu en härlig dag på leden. Lågterräng. Vide. Glada turkamrater. Vad mer kan vi begära? Det finns bara bra dagar i Sarek. Eller vad säger du, Tobias? Ingenting. Nej, jag sa ingenting. Nej. Ja, där är du. Ja, rapport då, Peter. Vad är rapport? Ja. Vi är på väg ner genom Kokkisvaggen ner till bron. Ja. Och det regnar lite grann, men det är inte så farligt. Nej. Lite skytte. Nej. Jag tycker det är trevligt. Ja. Det är tjusigt också. Ska vi titta lite. Oj. Nej, vitbalansen är åt helvete. Det är tjusigt i alla fall. Ja, det var det. Den slår av sig. Man blir förbannad. Ja, Acka där i bakgrunden.
Och dit ner ska vi. Det är tjusigt. Nu blir det en sup för mig också, men det får ni inte se. För jag orkar inte hålla på. Det kommer den. Vildmarkens fasa. Där borta har vi bron. Ja, vi kanske inte ser skylt. Nu ska vi bara bråka ihop oss om vart vi ska tälta. Är det bra? Ja. Här är lite sliten faktiskt. Ja. Det var nog gårdagen som tog knäcken på mig, fast den jag inte kände någonting då. Ja. Det är ju så när man är tuff. Det var halvbesvärlig vandring idag också. Ja. Mycket stenskravar och ris. Och... mycket bättre idag tycker jag. Ja, det har du rätt. Ja. Ja, ja. Inte ens tyska kan vara det här. Det vore helt orimligt. Ah. Vad duktig du var, Peter. Ah, fy fan. Ja. Ja, det är tjusigt här. Ja, 2 år sedan. Då gick vi runt Äpar åt det hållet. Ja, det är tjusigt. Ja. Trevlig dalgång. Jag är lite inne på att vi bara biter i sura äpplet och tar glaciärvatten. Ja, jag vet inte vad som annars finns. Nej, det är just det. Ah. Hej då! All hård vind och duggregn. Men massa regnbågar och grejer. Riktigt, riktigt vackert här. Oj, oj, oj. Extra. Väldigt extra. Titta där bara. Mums. Mums. Ja, ja. Nu ska jag jobba med en stund. Peter, du sa någonting om våta strumpor här. Ja, kan du återge det? Så här på morgonen när man tar på sig de här fuktiga strumporna. Ja, ja, ja. Alltså, då är det som att all manlighet sipprar ut ur den om man börjar känna sig som en liten flicka. Ja, ja. Det känns bittert. Ja, ja, livet. Men det är ju så då man tjuras och går i sådana här trailskor som släpper igenom allt. Ja. Alltså, jag har ju ett knep här för att hålla mig glad. Och det är ju att suga i med alla andras olycka. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Ja, ja. Ja, men, ja, så att jag blir väldigt glad när jag hör sånt här. Jag trodde att det var att dricka sprit. Ja, ja, det är mitt andra trix. Okej. Okay. Eller det är kanske det första. Jag är oklart hur de här två står sig mot varandra. Ja. Det blåser. Ja. Ja, det har blåst en del i natt. Mm. Jag fick bygga vindskydd inne i mitt tält. Ja, ja. Av ryggsäcken, kartan och kläder som jag inte hade på mig. Det här hade du ju inte behövt göra om du hade haft ett Hilleberg-tält. Nej, jag hade Tilleberg. Nej, det hade ju varit säkert. Men nu har jag ju inte Tilleberg. Nej, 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 nej. Jag har ju inte råd med sånt. Lite där i glappet. Ja, det... ja, ja, det, jag vet inte. Det är ju ett litet glapp här. Mm. Hur tänkte du där, Peter? Jag tänkte luftighet. Tänkte jag. Ja, ja, ja. Nej, det är väldigt bra tält. Men man får ju vara lite slug ibland. Jag körde kartan som vindskyddar på insidan. Ja, man skulle ju kunna ha ett innertält som har tyg också istället för bara mesh. Ja, jag har ju det. Bra tyg. Ja, alltså hemma. Jag, klart jag inte tar med det. Det är ju tungt. Okej. Okay. Jo, det väger säkert 20 gram mer. Ja. Det väger nog ännu mer. Ja, en hundring. Ja. Ja, men det kunde ha varit något. Skulle det vara senare vandring så kanske jag hade tagit det. Ja. Det är nog väldigt varmt där inne. Mm. Ja, ja.
Sånt är livet. Ja, ja. Ja, men hej då på er. Ja, vi har ju stått och tittat här på några vi har passerat. Ja. Ja, vi har ju olika känslor kring dem. Hilleberg tunneltält och pissar i en jock. Och nu ska de gå upp en svår dal och man kan inte hålla sig för skrämt. Det ser ut som att de är på väg att förkasta sig varje på sidan där det rinner in en massa gröskar. Ja, det är de värda. Fy fan. Och vi har ju gått förbi där på spannålsidan, ja. Så vi har ju sett vilka jävelska vattenflöden där. Ja, ja. Där var det stor avsmältning. Mm. Ja, fy fan. Jockpissare, de kan bara gå och dö allihop. Ja, det är de som gör och kan se. Ja, ja. Ja, vi tittar lite också. Ja, vit balansen åt helvete. Vi kanske filmar åt andra hållet. Att de måste titta här också. Ja. Ja, det är väldigt fint här. Oj, oj, oj. Ja. Ja, vad hette den här? Den? Slugga. Slugga. Som Gjell Anders höll på att vråla om. Han hade tagit en liten resort där på 9 dagar i en grotta eller vad det var. Ja, ja, stackarn. Ja, ja. Det är mycket, mycket trevligare att vara här nu, Gjell Anders. Mm. Sommaren är mycket bättre än februari. Ja, ja, ja. En högväg här jämfört med vad som finns i guideböckerna som jag fick utpekad av någon fjällgubbe. Den var jättebra, vi fick fin utsikt här och sen ska vi försöka hålla lite högt när vi går ner mot sjöarna här, Pelaslätten, för att slippa klafsa. Det är bra, fjällgubbar ska man lita på. Ja, Johan, vad är det nu då? Ja, det var en svårt vad här. Så nu är det vadsup. Ja. Kolla. Usch. Det är trött. Oh, Jesus. Rakt in i stjärnan. Ja, nu är vi här. Ja, den bästa platsen på jorden jag vet. Det är så jävla sjukt. Ja, det syns väl inte så bra. Ja, jag vet inte. Det är en klippa som skjuter ut mitt i övre Rapadalen. Och man har toppar runt omkring sig. Man har delta under sig. Loddebacto där. Ja, alltså. Sprid min aska här och jag är nöjd. Ja, jävla vackert. Sjukt. Då kommer pojkarna där borta. Någonstans. Ja, jag hittar dem inte. Skitsamma. Jag hittar lite ved längs vägen som vi har samlat. Det blir en liten pyttebrasa för att fira att vi är här. Det ska vara ganska vindstilla och ganska bra väder. Alltså. Jesus. Tack, naturen. Du Peter, vi pratar ju ofta om cancern. Ja. Vad är det egentligen som ska hända när cancern slår till? När cancern slår till, då tar vi våra packrafts och så paddlar vi rapa älven. Ja. För det är ju som sagt bara förbjudet. När man har cancer, då skiter man.
i det. Ja, ja, herregud. Då gör man det man tycker är roligt. Då gör man så här långt och ja. Så här får ni inte göra. Jo, nej, men min plan. Först paddla Rapadalen. Sen testa heroin. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra att göra det i den ordningen. Ja, jo, man kanske tycker att det senare är så trevligt att man skiter i paddlingen. Ja, eller så att det kanske bara blir. Ja, ja. Oj, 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 vilken kväll vi har. Oj, oj, oj. Vårt enda problem är skuggan. Ja, men det är guld. Berg i vägen. Ja. Mums. Nu är vi på väg ner i Rapadalen. En liten... Lite brant, men det går att ta sig ner. Där verkar Johan kanske hitta någonting fint. Där genom björkskogen. Jag kan tyvärr inte filma uppåt för det är motljus. Men vi kan testa. Där någonstans i ljuset, Tobias. Man kanske ser en skugga. Ja, ja. Nu ska vi ner. Lampor här. Men kanske att Ulla har bättre fäste. Ja, vi får väl se. Vad är vi nu på gång och ska göra för dumheter? Är det vad, vet du? Vad ska vi vada då? Rapadalen. Där få andra vadare. Det står väl beskrivet. Ja, ska vi kolla hur farligt det ser ut? Alltså jag tycker inte att det ser så farligt. Alltså det här med att vada Rapaälven, det tycker jag ser överskattat ut. Ja. Jag tycker inte att det ser problematiskt ut alls. Nej, men folk borde ju göra det i slutet av juni med. Ja. Jag menar nu i mitten av augusti, det är nästan ingen vatten alls. Det är bara en liten rännil. Så eller? Ja, ja det, nu är det lite vatten där också. Så att ni inte ska tro någonting. Så, exakt som du gjorde. Så jag tänkte. Men du är ju välkommen att göra det som du tycker det verkar bra. Ja, ja, vi ska filma lite grann och då vi börjar vada också kanske. Så där ja, du överlevde första vadet. Ja. Ah, jag kom över först då. Den är snabba. Nu ska vi se vart det är. Den där, den var lite tuff. Upp till kuken. Men det är bra, för nu är det igen. Ska se hur det går för pojkarna. Ja, det var jätteströmt alltså. Kan man prova längst upp eller längst ner? Ja, längst upp i så fall. Det såg ju bättre ut. Ja, jag hade upp i kuken. Det, som det var när Peter vände. Ja, vad betydligt bättre här. Ja, du är smartare än vad jag är, Peter. Jag bara köttar på.
upp till tunneln där. Ja, jag är tvättad nu. Jag har bytt kalsonger. Ska vi se hur det går för lille Tobias då. Här är nog hans första vad att skryta om, tror jag. Han kommer nog klara det fint med de där benen. Måste göra ont, men bara strumpor. Men det är bara att byta ihop. Oj, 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 nu börjar blod komma tillbaka till fötterna. Aj, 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 vad ont det gör. Det är bra, Tobias, det är bara att fortsätta. Mycket, mycket duktig pojk. Ja, vilken miljö vi har. Oj, oj, oj. Därifrån till den där. Snett så. Var det djupt? Nej. Nej, inte pungdjupt. Lite över knäna. Nu börjar jag få blod i fötterna igen. Det är underbart. Den här var bättre. Ja. Ja, det var nog bra att dela upp dem. Ja. Det hade inte varit roligt att vara ute i hårdströmmen när det var så där långt. Nej. Snyggt, Peter. Bra jobbat. Ja, det biter lite i tårna nu. Det biter i mikropenisen. Ja, det var skönt med nya kalsonger. Äntligen är den tvättad. Ja, det var tufft där. Ja, är fötterna avdomnade nu då, Tobias? Ja. Är fötterna avdomnade? Snyggt. Ja. Renare än när vi gav oss ut på tur. Tjusigt, ditt första större vad. Hur kändes det då? Bra jobbat, jättebra jobbat. Ja. Då var det dags för jävla mygg. Det var det igen. Vi är rakt under Lodderback då och ska över... Ja, vad det nu heter. Som kommer där uppifrån någonstans. Någon glaciärjock. Kommer Peter också. Ja, vi tar väl den här längst ner då. Ja. Det brukar vi göra. Jag har en tarm till där. Ja. Men jag ska ta med knäskydden så de inte blir bräckt. Det är väl smart att ta sån jävla tid och torka. Ja. Ja, det är bara att göra. Ja, precis. Ja, det var det. Ja, Johan, vad säger vi om det första vadet? Dubbelvadet. Ja, det var enkelt.
Det var bara ett enkel vad i år. Ja, ja. Den andra fåran. Dubbelmärkelse. Den andra fåran var torr. Ja. Det är lite oväntat, men. Det var ändå rätt så bra tryck i den där första fåran. Men det blir väl kanske så om det samlas ihop igen. Ja. Det kan ju vara något sådana, ja, att du helt enkelt bara ändra. Ja, du vet ju, när man paddlar fors i låga vattenflöden så kan det vara svårare ibland. Men det var inte det här svårt, men. Nej. Ja, ja. Det var fint. Det är ganska fint här också. Ja, jag ska... det är sjukt. Vilka dagar vi får. Ja, det är helt magiskt. Det är väl Sarek. Hur fan är det? Sarekmassivet. Ja, Sarekmassivet. Alltså, jag vet inte vilken som är vilken som man ser. Nej. Man ser väl inte Sarek-toppen härifrån. Men kommer vi inte överens om att den var på andra sidan? Ja, jag tror det. Jag är dålig på allt sånt där. Jag bryr mig inte så hårt heller. Jag ska aldrig dit. Nej, det ser jobbigt ut. Riktigt jobbigt. Precis. Ja, ja. Nej, jag ska ta på mig mina knäskydd igen. Ja, Peter. Liten brasa. Mm. Alldeles bredvid Rådjurstorget. Ja, precis. Gud, vad haft lite rådjurstek att lägga på. Kaffe. Nybadade fötter. Ungdom som kämpar över vad. Vad mer kan man begära? Och sen ska vi upp på den där. Och äntligen få sova där. Om inte något går åt helvete. Den här gången också. Ja, statistiken säger ju att vi inte kommer lyckas. Två försök, två misslyckanden. Ja, ja, ja. Jaha, lite björkskogar. Trevligt. Ja, Peter, hur mycket stigning är det kvar då? Åt helvete för mycket. 500. Nej, aldrig åt helvete, men alltså det blir jobbigt. Det är redan jobbigt. Mm. Men vi ska ju upp. Mm. Det är mycket bättre form i år än för två år sedan. Ja, ja. Kanske inte alltså, hjärta och lungor, men knäna håller. Mm. Vems idé var att gå upp här då? Kuckot. Ja, du måste... Åh, fan. Tredje gången gilt ska vi ändå kunna sova här. Ja, jag är tacksam. Och så visste vi att vi skulle få hyfsat väder. Så. Jo, men det här vädret är väl ganska okej. Ja. Istället för att spara den till slut av resan och så är det hellregn. Mm. Så tar vi det nu. Det är lite varmt. Vi kan ta pauser. Mm. Det är inget... gott om tid. Vi har jättegott om tid. Och massor av kvällssol kommer vi ha där, tror jag. Ja. Och utsikten blir bara bättre för varje paus vi tar. Ja. Ja. Och... du vet vad Loddepack är stor. Ja, vi tittar lite på den. Oj, oj, oj. Får knappt rum i bildens. Det är en rejäl klump. Ja. Och ner mot Rådjurstorget är det fint också. Mm. Ja, gubbjävel. Det sköter du bra. Ja. Ifall det rullar. Titta lite. Mums. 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 Mums, mums, mums. Och den där också. Uff. Ja, gött folk. Nu sitter ni hemma i soffan. Men ni kunde varit här. Eller någon annanstans det är fint. Ja, ja. Fortsätt med det här. Du vill inte klättra mer då, Peter? Mm. Ja, nu är vi på 1200 meter cirkus. Mälersta Rapadalen ditåt. Övre Rapadalen ditåt.
en liten nätt glaciär ditåt. Det verkar som att vi kommer sova här en natt. Eller ska vi gå vidare, Peter? Nej. Nej, nej. Jag vill bara kolla. Ja. Vill inte köra? Det är min yogasession nu. Ja, men jag ska stretcha jag också. Ingen jävla yoga dock. Ja, ja. Får vi se någon riktig hippie grej då? Döende sälen kanske. Ja, jag behöver också göra det där. Nej, vad har vi här? Ett par erotiska ben. Och vem tillhör dem om inte? Han filmade det. Ja. Du sa något fint nyss. Erotiska ben. Är du blind? Du måste bli solblind av dem. Svetsblind. Ja. Ja, du konstaterar ju att det var ett visst datum idag. Ja, men jag är redan glömt bort. Var det 18 eller 19 augusti? Ja, skitsamma vilket. Ja. Vi ligger på drygt 1100 meters höjd i kortkallingar. Det är så jävla skönt. Mm. Nästan inte ett moln på himlen. I princip instilla. Vi har världens utsikt över Rapadalen. Mm. Ja, alltså det är... Mm. Och vi har inte sett... tummar upp. Ja, inte ja, det en... är bara två, men... inte en enda människa på hela dagen har vi sett. Nej. Och vi har spanat. Jag har spanat jättemycket. Så det verkar liksom som att ingen går E4 genom Rapadalen just nu. Stackars alla. Mm. Alltså det är så bildskönt så att det är snusk. Vi filmar lite också. Ni har ju redan sett. Men vi filmar igen. Det är värt det. Wow. Eller som en viss göteborgare säger. Wow, wow, wow. Titta vi ditåt. Wow, wow, wow. Vi kan titta dit också. Moms. Vilken jävla göteborgare. Hjärtner såklart. Jaha. Det är alltid wow, wow, wow. Ja, jag har aldrig tänkt på. Jag har inte vågat resa. Tja, Hjärtner. Jag har inte vågat... Hermans göteborgskan. Nej, det tror jag vi ska undvika. Ja, det fixar vi. Vill inte behöva veva nästa gång man ses. Ja, nu räcker det. Tja Tobias. Hej. Hur länge sedan var det vi åt upp vår mat? Det var då det. Kan det vara en timme? Det var minst en timme sedan. Ja. Jag tror på minst en timme sedan. Ja. Och hur länge har du lagat din mat? Det här är förrätten. Aperitiffen. Men jag tycker det är lite dåligt påfyllt. Jag har sett mycket bättre. Ja, den är inte helt rågad. Jag tror det att det rymmer lite till. Ja. Men det är så här. Du lagar mat länge och väl på kvällarna. Behöver jag. Ja. Jag har klivit upp från den lilla kullen här. Så. Ja. Det är fantastiskt. Tack för att du delar med dig. Varsågod. Klockan är 8:20 på morgonen och jag har precis startat från lägret. Grabbarna Grus ville gå upp på glaciären som ni ser bakom. Så de kommer ju att ta lite längre tid på sig. Jag går här nere där det är betydligt lättare att gå. Det var Tobias som ville klappa på en glaciär om han inte gjort det förr. Så det måste han ju få göra. Men jag känner inte riktigt för en massa stigning. Så jag går här i lugn och ro. Väldigt fint att gå här upp. Det var lite sten i början, men nu är det några stenar, men man får som kryssa med någon. Väldigt lugnt och väldigt fint. Otroligt. Ja, jag ska vända kameran också så att ni får se andra sidan. Dit är jag på väg.
så får man se sånt här i sidan. Där har vi Loddebacke. Och så sov vi bakom den där lilla knösen som är i mitten nu. Och där är glaciären dit de skulle upp. Jag har inte sett dem än. Jag vet inte riktigt var de är. Vi ska mötas vid bort mot sjön här, som är uppe på platån. Och så ska vi ta oss ner därifrån. Så det är så. Ja. Tobias och hans första glaciär. Ja, stilig. Ja, det är väl egentligen bara på snötäcket. På snöfälten under glaciären. Men det här räknas också. Loddebacke, Rapadalen. Ja, men se, där kommer grabbarna grus som har varit på glaciäräventyr. Ja, men det blev ju perfekt att jag stannar här då. Ja, då har vi vandrat över högplatån här och hittat Peter igen efter vår lilla glaciärtur, om det nu var en glaciär. Det ska vi titta på kartan sen. Ja. Nu räcker det. Ja, då har vi renar som står och skiter på vårt dricksvatten. Bedrövligt. Bedrövligt. Och Peter. Han skiter inte på vårt dricksvatten. Ja, ska vi ner där i skåran? Vi är helt säkra på att det kommer bli hemskt. Ja, det går ju bra det här, Peter. Jättebra väg. Så se. Ja. Lura oss in i fördärvet. Ja, kanske. Jaha. Då är vi mitt uppe i det här då. Det var inte riktigt så här jag minns att vi gjorde förra gången. Men det är bara att göra. Pojkarna kommer ner strax. Ja, vi tittar lite till här. Väldigt tjusigt. Så ska vi ner. Där. Det är spännande. Ja, ännu ett dåligt vägval i vår historia av dåliga vägval. Ja, ja. Vi gick ju här 2018, men inte riktigt här. Då hittade vi ett bra sätt att ta oss ner. Nu har vi misslyckats igen. Åja, ner tar vi oss, men det blev jobbigt i år igen. Hörru du, ja. Vad säger du egentligen om allt gnäll om den här dalgången? Ja, gnäll är ju längre ner antar jag. Ja. Eller så är man bara dum. Ja. Jag har aldrig varit med om något jobbigt i den här dalgången. Nej, går man bara vid jocken så är det ju dumt. Ja. Nu har vi aldrig gått längst ner. För vi brukar ju alltid ta de där fina höjden. Ja, med olika bra vägar ner. Med olika bra vägval ner. Ja. En av tre har vi lyckats någorlunda. Ja. Det var första gången då vi inte hade en susning. Nej. Sen har det bara gått ut för. Ja. Ja, vad har du att säga om dödsklättringen då?
Den får 3 av 3 betyg av det alltså. Ja, vi tittar oss omkring lite då. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mot kanjonen, kamrater. Ja, det kommer med. Ja, jag vet. Nej, snabbt. Det går inte. Jag gör det. Fint jobbat! Oj, oj, oj. Ja, livsfarlig nedstigning. Väldigt vackra vyer och så vidare. Och nu har jag också trampat ner mig i kvicksand. Där borta. Där. Oj, oj, oj. Säkert 40 centimeter. Ja, han höll på det. Ja. Nästan hela ja. Johan var... Alltså, man har inte levt förrän man har trampat i kvicksand på riktigt. Nej, så är det. Jag har inte gjort det. Nej, ska vi se om han gör det. Kvicksand, Tobias. Ja, varsågod. Jaha, du mina ädla herre. Nu är dagens vandring över. Vad står på dagordningen just nu? Vi ska slå upp tältet på en liten bäck. Och för en gångs skull är jag riktigt trött. Det är skönt att vara. Det är roligt att se Johan trött för en gångs skull. Att det inte bara är vi som är slitna. Ja. Vi blev lite blöta också. Ja. Vi spädde ju på lite mycket om att det bara var att gå på torra grusbäddar. Ja. Det var ju inte riktigt så enkelt. Nej, men det är ju uppströms kanjonen. Ja, där blir det bättre. Ja, om det är som förra året. Ja, vi har fått vår beskärda del av videsnår och sump. Ja. Men det är säkert ännu värre längre ner. Ja, är det dags för en sup? Ja. Har du gjort det förtjänt av det? Ja, det har du fan gjort. Jag har lett gruppen ner för livsfarliga stup. Jag har... Det är en merit. Jag har burit ved med en hand medan jag varit så trött så jag inte haft balansinne och trillat ett par gånger. Och jag har blivit uppeldad av solen. Ja, ja. Då är man världens spritare. Ja, en 60% spritare. Fy fan. Bjuder då? Ja. Åh, oh, jävlar. Jävlar i mamma. Jag skakar till och med till med kameran. Nej, torkar lite kläder också. Ja, visst. Jag gillar ju att gå i shorts. De är varmt. Ja. Men bara ben, alltså bara smalben och videsnår är ingen bra kombination. Alltså, jag trodde inte videt bet på dig. Jag trodde du var för hård. Ja, nej, det gör faktiskt det. Jag är lite sårig. Nej, jag har ju torkat ur skor och sådär så jävla mycket så att min trasa. Oj. Det här är ju mitt allt i livet. Mm. Du har inte funderat på att köpa en ny någon gång? Jo, det borde ha gjort det sen förra vandringen. Ja. Du har haft den där sedan 2013 eller något sånt där? Ja, men det blir lite. Man trycker ner den i ryggsäcken och sen sliter man ut ryggsäcken och så ligger den kvar. Liksom. Ja, okej. Det är inte så här, trasinspektion är inte det som sker innan en vandring tyvärr. Ja. Kanske borde börja. Ja.
Nej, men nu ska vi jobba. Ja. Tält, torka kläder. Ja. Och sen mat. 10 minuter, sen kommer jag vara i topptrim och retas med alla igen. Mm. Titta där på ungdomen. Det är helt sjukt. Han har redan fått upp tältet. Ja, men han har inte torkat skorna. Där ligger jag före. Jag har inte gjort någonting. Jag har varit på dass. Du har samlat ved. Och varit på dass. Det är en nödsituation, så vi ska göra en brasa. Ja, precis. Nej, färdigfilmat. Ja. Godnatt. Hej då. Sådär ja. Nu har vi igång en brasa. Av en massa skrufs som vi har hittat längs stranden. Kan vi städa. Men när vi eldar klart då kastar vi bort resterna och sopar bort sot och så syns inte att någon har varit här. Det är en fördel med att elda på en torr flodbädd. Dessutom till vårfloden så är något skräp kvar, då försvinner med vårfloden. Ingen kommer att veta att någon har eldat här. Så ska ni göra allihop. Eller hur, Johan? Ja, gör som oss. Eliten. Ja, kanske inte men hur ni går ner för fjäll. Men allt det andra. Ja. Precis. Ja. Så är det. Jag får locket på det. Ja, det där är ju elit. Ja, vi får se hur elit det är. Ja, jag ska också börja snabbt. Det var lite exotiska moln det här, va? Oj, oj, oj. Pappa Peter fixar kaffe här. Ja. Trevligt. Ja, det är en bra dal. Ännu en bra dal. Fina, fina moln. Man blir alldeles glad när man får dalgångsmål. Nej, Sarvesvagge. En favorit. Ja, så är det. Den är fin. Ja. Vi går bort oss här. Vi tältar ju 300 meter nerströms. Och igår var det en smälta för glaciärerna. Det här är glaciärvatten. Man ser här hur högt som mitt går. Det lär ha varit lite åka här. Nu är vi här på morgonen när glaciärvatten inte har hunnit på. Det är lite puttrigt då. Jag tittar här på det mörka där. Det är så högt det antagligen var det nästan säkert en halv meter. Ja. Det är viktigt att tänka på när man vad förstår du just här då? Ja, det är här med apparaten. Ja. Ja. Dit. Det är nedför shop dessutom. Ja. Det är jobbigare då man ska tillbaks. Ja, men för att man hoppar därifrån till dit. Ja. Kan man hoppa där och landa där. Ja. Men kom inte håll på stämmor som ni kan nöja. Nej, man vill ju inte missa. Så gör det bara då när det är torrt. Ett tips. Ja. Och skyll inte på oss om det går åt helvete. Jag skriver gärna testamentet jag så innan jag förklart det. Ja. Ja, det är fint här. Tandborstdoktorn här.
tjusigt där. Oj, oj. Ja, tjusigt. Dit ska vi. Det är passet. Där. Och sen över till Alkavagge. Så det är så. Där går grabbarna grus. På väg upp till det där passet. Jag undrar om dalen heter Neidarippevagge eller om jag bara har drömt. Ja, vi får kolla sen om jag hade rätt. Nu har sötebrödsdagarna tagit slut. Jag har gått på lite sånt här fram tills nu. Men nu börjar det här. Stenskraven. Ja, det är lite grönt där uppe. Finns lite. Och sen har vi ju vitt. Förhoppningsvis sträcks det vita mer på baksidan, för där är det mer skugga. Då slidar vi ner. Precis. Då slidar vi ner på skärten och rätt ner i ett stenröse. Tänk på att när ni åker ner för snöfält, alltid arslet först. Ja. Mycket viktigt. Okej. Okay. Ja, det är skönt med den här ungdomen som är lite långsammare. Då får man ju vila upp sig. Ja. Nu funderar han. Man funderar på att ta en annan väg, tror jag. För att slippa oss. Ja, ja. Jag ska kolla. Där går fortsatt Sarvesväg ut mot Padjeland. Det är väldigt behaglig vandring där. Men där är inte vi. Varför går vi inte där? För att vi gjorde det för 2 år sedan. Så vi behöver inte gå där nu. Nu ska vi ta lite annan rutt. Och mitt knä håller än, så därför kan vi ta den där rutten. Ja, ja. Färdigfilmat. Så där ja, då var jag uppe vid snöfältet i den här tvärdalen som jag nu inte kommer ihåg vad den heter längre. Nu har vi kommit igenom det här stenskraven, men det var inte så jävla farligt som man hade trott. Det såg värre ut. Det var relativt lätt att gå ut med jocken. Så fanns det lite grönt emellanåt. Ja, men det är fint. Det blir nog ännu finare när vi kommer upp. Hej Johan! Hej! Nu blir det rast och vila en stund. Ja, vad skönt. Bra initiativ. Och så snöfält sen. Ja. Och så rast och vila då vi kommer upp på toppen av snöfältet. Fan, det är inte bra att planera du vet. Ja, det är helt otroligt. Jag har märkt där att du har levlat i Sarek. Nästa gång kanske du planerar turen. Nej. Jag planerar andra turer. Massa bra idéer. Ja, ja. Titta vad fint där borta. Ja, fy fan. Det är Porte-massivet var det där. Visst fan är det så ni heter? Ja, jag tror det. Porte. Jag tror det är det.
Ja, Lotto, Laco, Platon hitanför. Ja, ja. Nej, slut att filma. Den ska vi hoppa nästa år. Ja. Ja, nu swishar Johan upp för snöfält här. Oj, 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 vilket tempo han har, ynglingen. Jävligt behagligt att gå. Slippa sten och sly och annat. Så är det inte så jävla brant, så det är ingen fara för att man halkar. Säger jag, och så sen halkar jag och faller ner igen. Jaja. Filma mer då vi kommer upp. Ja. Det var trevligt, Peter. Ja, det var det. Men snöfältet har ju slut. Ja. Och det är sten kvar. Ja, har vi tur finns det på andra sidan också. Ja, men det här var ju gudomligt. Ja, lätt. Lätt som fan. Oj, oj, oj. Ja. Ja, mycket sten blir det. Här är vi antagligen på passpunkten, eller ja, den kanske är där borta. Jag var här förra gången var det snöfält hela vägen. Och dimma. Och elände. Ja, högpass Peter. Är det du det? Va? Högpass Peter, är det du det? Ja, det vet jag. Ja, ja. Sten. Så är det ibland. Ja. Ta det också. Ja. Ja visst, då går vi lite till. Ja, nu är vi över passpunkten. Vår ålderman i täten. Pressar höger svager. Härligt. Oj, nu får vi grönt också. Det är tjusigt. Speciell miljö. Tobias, första högpasspassaget i Sarek. Vad tyckte du? Ja, det var väl skrabbligt och fint. Ja, ja. Ja. Det gick ju lätt. Och du då Peter, det är väl samma för dig egentligen, även om du har varit högt i Sarek? Det är din uppfinning att vi ska gå upp här. Så ja. Är du nöjd med ditt... Ja, det är jag. Det var jättetrevligt. Ja. Nu är vi inte riktigt nere än, men jag trodde att det skulle vara värre. Ja. Nu har vi ju tagit något väldigt lugnt också, så vi har ju inte stressat. Mm. Ja, men fint. Nu ska jag se på GPSen var vi är. Han tycker att vi är jävla. Ja. Det är något fel på min GPS. Ja, ja, ja. Jag börjar bara för jävla. Ja, ja, ja. Ja. Nej, jag gjorde ju den här kanske 6 år sedan. Ett väldigt kallt år. Då var det snöfält exakt överallt och dimma och elände. Så jag hade lite den mentala bilden. Men nu var det ju superlätt. Också ganska trevligt att vi fick den lite hårdare stigningen in. Och sen väldigt flakt på vägen ut. Det är ju så gillar jag att ta höjd. Mycket nöjd.
Ja, det är Johan. Du tycker att det här med vadning är extra kul. Jaha. Så du gjorde vad då? Nej, mitt spänne öppnade sig. Så jag bad över med damasker och skor bara hängande på fitthåret. Men den här strumpan blev kvar på andra sidan stranden. Så du fick bada tre gånger? Ja, jag gillar sånt. Ja, men och det... jag är ju väldigt tacksam över att mina skor inte är där nere. Ja, det kan ju vara skorna istället. Ja, men det, nu kan du byta. Ja, gärna. Jättegärna. Vi har vadat Alkajokken, heter den kanske. Ja, det var inget svårt vad. Ja, här är vi Algevag. Lite utspridda för vi gjorde av vaden i olika takt. Har inte varit här på 12 år. Väldigt fint. Väldigt, väldigt fint. Jag vet inte om vi går dumt nu för att jag kan inte komma ihåg att jag har gått i den här dalgången utan att slagits med vide. Ja, mer eller mindre hela tiden. Det är ju liksom videhelvetet på jorden. Ja, ja. Petre och leta bäck. Så vi får annat än glaciärvatten. Det är fint. Det är bra när man delar på uppgifter. Men det är, ja fy fan alltså. Titta. Mums. Ja, det är skamligt. 4 riktiga kanondagar med vädret på rad. Får man det? Jag vet inte om jag fått det. Jag har inte tryckt ner någon väderleksrapport som är aktuell, men det sägs ju att det ska regna imorgon. Ska göra det i lägret sen. Men det är väl värda att få, för att man får inte ha så här mycket tur i Sarek. Jaja, nu ska jag knata på. Här blev det läger. Väldigt tjusigt. Mjukt och skönt. Kommer man sova gott i natt. Och fin utsikt. Mycket sol. Tja Tobias. Vad är det nu om? Har du varit duktig? Ja, för lite något svar. Jaha. Oj. Vi sitter här och lyssnar på ljudbok om brittiska agenter. Och dricker whisky ur slapptasken. Har det gått. Och här kommer han efter en timmes matlagande med det där monsterberget. Ja, vi är imponerade. Och vi har bra väder. Skål och start här i början. Ska du låna sugrör? Filmar du på den nu? Jaha. Du kan låna blåsröran. Ja. Men du Peter, vart tog solen vägen? Bedrövligt. Ja. Ja, men det må då vara. Vi har fått vår beskärda del av sol, tror jag. Så det blir lite mer misär. Ja, jag tror att min hud kan ta lite till faktiskt. Tror du det? Ja. Idag ska vi gå 6 kilometer. Vad slitigt. Ja, och vi har ju hittat massa extra mat som vi har tagit med oss. Vi kan ju tydligen inte räkna någon av oss. Ja. Så att nu ska vi äta lite extra gott. Jag åt mitt extra redan igår. Ha, vissa har bråttom dem. Så fort han får chansen och bara... Ja. Men jag har kvar en extra frukost. Ja. Sitter Tobbe iväg. Oj. Så här dramatiken. Han ska skita bakom ditt tält här. Ja, det är ganska mjukt. Man kan gräva lite. Ja.
ska spruta på tältet. Ja, delad glädje, dubbel glädje. Trippel i det här fallet. Ja. Mm. Ja. Skål och välkommen. Nej. Åh, fy fan. Ja, ja. Vi ska väl packa ihop. Planen är att vi ska riva av de här kilometrarna. Det är genom det här vidriga videt. Riva av dem innan regnet kommer någonstans runt 12. Då ska det regna lite mer. Ja, det blir vad det blir. Inte bra om man har hittat massa agenthistorier på telefon. Jag ligger och lyssnar på det där hela nätterna. Ja. Ja, spännande nu. Kommer de klara sig? Uff. Hej du Peter. Hej. Ja, vi har lite tält. Hjälp, jag är instängd i Johans tält. Ja, det är inte många som kommer levande där. Nej. Ja, det är lite tältreparationer här. Ja, mitt i Sarek. Ja, min tur. Mitt tält är ju ganska gammalt och det har börjat fransa sig så där. Så jag tänker att det är bäst att ta tag i. Jag har väl spänt det för hårt eller jag har gjort något dumt. Så nu, oj, så nu kör vi med det. Det blir fint. Kanske. Vi har behagliga behagligare väder på den här lagningen. Ja. Vad händer här då? Ja, nej, men det tältet har ju repat sig lite. Så jag försöker liksom, det går isär så här. Jag ska ta i här. Ja. Man ser hur det fransar sig. Jag skruvar bort det som börjar fransa sig, men det blir mer och mer delaminering. Ja, ja, är det så det kallas? Trist skulle jag säga. Mm. Så jag tänker att jag gör det här nu. Jag tänkte att jag skulle göra det hemma, men så har det bara blivit mer och mer. Och jag tänker att om man får riktigt hårt väder så är det här en sorgens dag. Ja. Då kanske det inte går att laga längre. Men det här ser ju rätt okej ut faktiskt. Ja, vad har du för tejp? Ja, det är sån här Tyvek reparationstejp. Nu vill jag ut den här delen lite sådär. Ja, den är rätt bra. De säger att det ska gå med vanlig kontorstejp lika bra. Men man vill ju ha rätt grejer när det är ett tält som ska stå i Sarek. Ja. Marsleon. Mm. Och här har vi min antifascistiska skyddsvall mot angripande vind. Får vi se hur det här går. Tobias är redan igång. Peter kör hälsokost. Ja, Peter säger aldrig nej till en lockande korv. Nej. Ja, ja. Spännande. För mest var det brasa. Ännu en seger för J. Gröndal. Publiken är imponerad. Mm, jävligt. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag väntar bara när ditt vindskydd ska ta eld. Spriten och kaffet brinner upp. Nå jävlar, där är kris. Ja, nej, det är inte så varmt där faktiskt. T-spriten mäktar inte med att förstöra något.
Ja, han är igång igen. Jag gillar speciellt detaljerna med slime som rinner över kanten här. Hellre slime än någon form av inferno. Jag förstår inte hur du pratar om. Jag klagar över våran eld. Ja, ja. Den är ju fin. Jag vill nöja oss där. Ja, vad är det nu då? Vad fan Peter, vi måste nog dämpa oss lite. Se vad mycket rök det har blivit i dalgången. Helvete vad vi eldar. Oj. Från den lilla. Ja, vi har fyllt hela dalgången med rök. Ja. Nej, vi skulle inte elda upp och dra bildäcket. Oj. Bildäcket vi hittar kanske vi skulle ha låtit bli. Nej. Men skotermattan var ju bra att elda. Ja. Ja, det är fint här. Ja, berätta om situationen då, Peter. Vi är i den nordliga änden av Alkalaj. Ja. Vi ser Sarekmassivet under förutsättning att det inte var så jävla mycket dimma. Mm. Då hade vi sett det. Vi såg det igår. Mm. Det var tjusigt. Nu är det tjock dimma och moln och dis och regn. Och det ska tydligen vara så resten av veckan. Ja. Och vi får väl se om vi verkligen vandrar ändå tills på fredag. Vi kanske avslutar redan på torsdag. Ja. Vi kommer ju gå mycket genom delar vi redan har gått. Och då är det väl inte så där jättesmaskigt att dra ut på med Jone i det här vädret och den här sikten. Men vi får se vart vi tar oss. Ja. Helt enkelt. Nej, det är inte så farligt regn. Nej, det är ju inte så farligt. Det är ju bara det tråkiga är sikten. Ja, nej men precis. Det här dimman är jättelåg. Man vill ju se där man vandrar i. Ja. Nej, fortsätter det så här och spättar vi nog. Och sen super oss riktigt fulla. Det kan vi också göra. Ja. Vilka bi. Jag ska köra bil dagen efter och Tobias han dricker knappt. Super jag mig riktigt full. Ja, du får göra det. Kan vi sitta och heja? Ja, jag ska då käka. Tobias får väl köra. Ja, jag ska han skjutsa mig hem. Ja, men du nyktrar väl till på väg till station? Ja, hur många kilometer är det? Ja, jag vet inte. Nej, jag har inte en aning. Jag vet inte riktigt vart det där stället ligger. Nej. Ja. Nej, men det ordnar sig skulle jag säga. Ja, det blir bra. Ni behöver inte vara oroliga för oss. Nej. Vi tror att vi kommer över det. Ja, men det är som vi inte gör. Nej, precis. Och då kommer jag ändå inte att se filmen. Så. Ja. Ja, det är bra. Mm. Lite att bita i. Vi har ju fått vårt 4 soldagar. Ja, på magiska ställen. Mm. I fan också. På de viktigaste ställen också. Ja, det hade väl varit rätt gött här också. Men det är ju låg terräng, så skitsamma. Ja, men när vi var på 1100 meter och hade strålande sol och vindstilla. Mm. Och utsikt över Rådjurstorget. Mm. Ja, det var magiskt. Men inga rådjur. Nej, nästa gång. Nästa gång får vi dem. Vad jävlar. Ja, det räcker. Här är han. Primadonnan från Brunträsk. I sin danskjol. Oho! Ja. Ja, det är härligt. Bjussigt, Peter.
Ja, vi har ju hört om massa folk som har haft svårt med det här vadet. Och nu borde jag ju förstås ha kollat upp vad vadet hette. Men ni vet, det närmast stugan. Jag känner lite att det måste, jag måste minnas fel. Det här kan inte vara det svåra vadet. Men å andra sidan så har det ju inte varit sol på 2 dagar. Så att, var tar vi gänget då? Ja. Nu har jag gett honom en instruktion. Det här kommer han klara av alldeles utmärkt. Till och med Peter kommer ta det där. Ja. Ja, ja. Ja, vi tittar väl lite då. Hur går det där? Oj, oj, oj. Järvlinje. Oj. Oj. Ja, nästan över. Kommer han överleva? Skräcken från Brunträsk. Han är på upploppet. Och det går bra för Tobias med. Oj. Här kommer han. Ja! Här kommer han. Det här kan inte vara det svåra vadet. Det måste finnas ett till. Ja. Kommer det här gå då? Ja, se där. Här kommer han. Oj. Oj, ja, han är så stolt. Man ser det på honom. Ja, där är han. Ja, det skiter vi där. Oj. Ja, jag tänkte väl, det var ju det här vadet som var svårt. Nu ska de köra här. Ja, jag visar lite här. Nu ser hur det går här då. Nu får han inte falla, Peter. Jag blir ledsen. Den. Och den. Och nu kommer den. Och nu kommer den. Ja, det är bra. Det är spännande. Men riktigt spännande. Ja, det var väl bra. Det var ju det här som var det svåra valet. Ja, det här är det svåra. Ja. Ja. Ja, torrskort. Första gången. Lite bra. Ja, men man bytte ju inte om. Vilket svin. Ja, ni tittar ju på en segrare. Vi tog ju olika vägar ner från den här högpunkten mot bron. Och ni kan gissa vem som vann. Han som är smartare än stigen. Jag bara pilar rakt på. Ska vi se om vi kan få ett erkännande av Peter och när han dyker upp här så småningom. Tills dess så ska vi se om jag... Jag ska ta en liten tupplur, för jag tror att de har en riktigt lång bit att gå. Sug på den, va? Det är inte lätt att vara bäst. Tittar vi på lite bro då.
Ser ni Peter? Nej, jag gör inte det heller. Om du springer den nästan här. Ja, för det är inte var allt för mycket efter. Ja. Jag gick ju lugnt tempo hela vägen. Ansträngde mig knappt. Ja. Kan titta på lite glaciärer också. Tjusigt. Åh, det är inte lätt när man växlar mellan härska och regera. Nu ska vi se om man lyckas hålla sig från att gå och prata med den där. Åh, nej, han väljer bort det. Vilken grej. Här kommer han då, löpande. Vad tittar han efter? Här är jag! Jag undrar bara en grej, Peter. Vart är segerpokalen? Vem är det som är smartare än Stigen? Va? Jag har ju stått och pratat med folk. Ja, men det får man ju räkna med när man går på Stigen. Ja, så är det. Och så gick vi fel efter vad. Jag tror jag lurar med oss dem där också. Oj. Ja, jag hade det så fint. Jag flöt fram på gräsängar. Ja, det tror jag inte. Nej, det var lite klaffsigt på ett ställe. Men det var ganska bra faktiskt. Oh, la, la. De ska åt samma håll som oss. Jaha, är de trevliga då? Far och dotter tror jag att det är. Ja. Jag glömde fråga vart de hade gått. Ja, ja. De frågade vart vi hade gått och så berättade jag det. Sen frågade jag aldrig tillbaka. Nej, ja, trevligt. Man är ju inte van vid folk. Ja, ja. Hej min ädla herre. Vad funderar han på? Ja, jag funderar på om vårt storhetsvansinne kommer göra oss olyckliga eller ej. Ja, megalomanin slår till. Ja, vi kanske borde titta på kartan innan vi bestämmer oss. För nu ska vi upp där. I regnet. Det är ett litet pass där. Mm. Det är vägen till Saltolukta. Och ska vi ta snabbaste vägen eller och bara kötta genom all den här skiten? Eller ska vi göra på ett annat vis? Det är det som är frågan. Där finns det ju en renstuga, Tex. Den lär ju finnas på kartan. Jag tror fan vi ska slå upp kartan och titta lite. Men... ja, men du, då gör vi det innan vi köttar iväg. Det kan då blev det kort träff. Ja. Bra. Hej Johan! Ja. Läget? Ja, det är underbart. Som vi säger, det finns bara bra dagar i Sarek. Vi skulle ta det knepigaste stället, fick regn. Tappade vår fina stig som vi har följt. Ja, för att citera en stor svensk konstnär. Allt gick ju så bra, men det gick ju åt helvete precis. Ja. Typ. Ja. Ja, men så nu är jag... Skrevet neråt är 100% fuktighet. Ja, vi gjorde ett litet felaktigt vägval. Men man... ja, eller så ja. Var det rätt. Ja. Skitsamma, blöt blev det då. Jag blev lika blöt ändå efter några timmar. Så det var bara... Nu har vi i alla fall hållit spik. Spik rätt. Ja. Nu får du ta undan den här telefonen, det droppar jag om. Ja, godnatt. Ja. Ja. Regnet är nästan över.
Jag spettade iväg lite framför de andra. De ville hålla ett ganska lågt tempo. Och jag är ju dyngsur från midjan neråt, så att jag skulle börja frysa då. Men vi hoppas att vi har lite mobiltäckning eller sikt, så vi kan hitta varandra längre fram. Det är ju lite knepigt område att röra sig, så jag förstår att man kanske inte vill springa igenom det. Jag är rätt bekväm med att, men det kanske blir benbrott. Det är liksom stenar på stenar på stenar. Det här måste liksom vara en glaciär som man släpper med ett helt berg och släppte av det. Spännande. Ja, min plan är i alla fall att spätta upp i rätt dalgång och minst, ja, som mest lägga mig i tältet en mil från slutet. Så får vi se om det funkar eller inte. Jag tror att de rör sig lite för långsamt för att komma så långt, men ja, de kanske föredrar det där med och tugga på sakta men säkert och göra det länge, medan jag är lite mer av en spurtare. Så att vi kanske ses ikväll. Ja. Så vi tittar lite till här kring. Det är liksom hur mycket som helst på varandra. Ganska kämpigt att ta sig fram faktiskt. Ja. Nu kör vi. Oj. Har bestämt mig för att jag ska vandra till 11 kilometer från slutet, för att det blir en bra distans imorgon. Det blir mitten av någon sjö här nere. Men jag följer just ditt vad. Och staven är knäckt. Det blir fint. Jag kan få köpa samma stav fast med kork. Handtag. Och det gör ju ingenting sista natten. Bara hoppas att det inte blåser, för jag tror att jag kan använda den till att slå upp tältet. Det är någonting att tänka på när man vandrar som en annan gör. Att man, då får man ju gå med någon kvist eller något. Ja, det är fint här i alla fall. Titta vad fint det är. Oj. Hade ju tur, jag slog mig inte så illa. Halt som satan själv. De kanske är rätt som tar det lugnt. Men jag var ju så blöt så jag kände av det och ville spätta. Det var ju schysst att jag fick göra det. Men då får man ju skylla sig själv när man trillar. Jaja. Ja, nu har vi tagit oss igenom det här blockhavet till slut. Det ser eländigt ut var sen man går. Vi fick något tips om att det kanske var bättre att gå ändå till slugga. Att man då kanske skulle gå där någonstans, den där. Nu syns ju inte den där åsen där. Men det vet jag inte om det är bättre. Kanske det. Ja. Skitsamma. Nu har vi gått igenom. Däremot vet vi inte vars Johan är. Men ja. Får vi se om vi hittar. Kolla vem vi har hittat. Han lever. Ja, det jävligaste. Ja, men det var ju trevligt att ingen har dött än. Grattar i forsen är knäckt i stan. Aj då. Ja. Vilken jävla fors? Ja, någon liten. Åh fan. Behövde den extra till tältet? Nej, den håller ihop lite. Ja. Jag hoppas på att det inte blir storm. Jag köper den där med korkantag. Ja, härligt. Nu får du köpa nya stavar. Mission accomplished. Ja. Men du, här var det ju fint. Ja, men jag tänkte, jag är 1,5 kilometer imorgon hit eller dit. Vem fan bryr sig? Nej. Jag tänkte att ni kanske börjar bli slitna. Det är sent nu. Nej, ja. Inte vi slitna. Vi har ju tagit det lugnt. Ja. Men det är ju jävligt fint faktiskt. Gillar de där grejerna? Ja. Det är fan bredvid fjällstation. Varför vet man inte om det här? Ja, så här ser ni ut här. Där vi är. Vad heter sjön här nu, Johan? Den är långa. Någonting på B tror jag det var. Ja. Ja. Nej, nu skiter jag i filma. Nu ska jag sätta mig en stund.
Ja, sista morgonen på leden då. Ja, tyvärr. Ja, det är lite för blött nu. Jag blir lite nöjd över att det är slut. Jo, men alltså, det är ju bättre att avsluta en blött dag än en strålande ja. Solskensdag. Men å andra sidan hade man ju varit smartare och hållit allt torrt. Nu, ja, nu vandrar man ju, ja, nu vandrar man allt blött för att man visste att det ändå var slut. Ja, vi chattade ju bara genom blöt myra allt helvete igår. Ja. Och tas fram fortast. Ja, så nu har jag mina tjocksocker och mina sealskins på mig. Det enda torra jag har. Och mina strumpor. Jag har mina nattstrumpor på mig. Ja. Som fortfarande är torra. Ja, det är samma. Men jag har dyngsura skor. Mm. Så jag har inte torrat stå på mig skorna. Jag ska vänta in i det sista. Ja, jag har gömt alla mina äckliga strumpor längst ner i ryggsäcken. För att inte stinka ner fjället. Ja, man är lite mör nu. En ordentlig tvättdag hade behövts om man skulle fortsätta. Mm. Så är det. Ja, ja, ja. 12,5 kilometer. Mm. Nu ska jag borsta gaddarna. Ja, just det. Ja, men det ska man göra. Mm. På med skorna, Peter. Ja, jag väntar tills Tobias kom tillbaka och började med sitt tält. Ja, ja, ja. Jag sitter inne ja, det sista. Ja, ja. Det tar 2 minuter att riva yttertältet. Mm. Så är jag klar. Så gör vi. Ja, då är vi på upploppet då. Sista kilometerna innan station. Det var lite tufft att ta sig ner faktiskt. Och något vad som... Ja, det var lite små tufft också. Fint. Hit kan du åka och få ordentlig vildmarkskänsla nära en fjällstation om du vill pröva på lite. Ska vi bara hitta ett vad och spätta mot fjällstation. Det blir bra. Ja, sista vadet. Ja. Vad gött. Det var ju det. Nu är vi. I princip klara. Ja. Lite slutspurt. Där nere är vadet. Vi tog det innan guideboken sa. Ja, vi lyder ju aldrig guideboken. Ja. Nu har vi kapat någon kilometer. Det känns ju bra. Ja, ja. Mot station. Ja. Ja. Vad är nytt? Va? Vad är nytt? Ja. Vi går ner för skogen. Att vi är vilse. Inget nytt. Det är vackra Akka-massivet, är det ja, där? Ja. Hur skulle ni recensera vår genväg? Ja, det är väl ungefär lika bra som de övriga. Ja. Ja, vi går här i fjällen, det blir närmare. Oj, en ravin, vi måste gå runt den. Och här är en stig. Nej, vi går åt fel håll, vi är på väg upp på fjället igen. Ja, vi går tillbaks och här kommer stigen igen. Jävlar vilken konstig stig det är. Nu tog stigen slut. Ja. Ja, det är precis som varenda sista dag. Ja. Då blir det bara här va? Alltså, det här var ju planerat. Jag vill ju inte gå på Kungsleden. Nej, det vill man ju inte. Ja, men vi har cirka 300 meter kvar. Vi kom en helt alternativ väg. Fan inte Kungsleden det här. Ja, det är härligt. Ja. Oh, la, la. Nu går vi klart. Ja. Ja, vad fan. Helvete. Satan. Visst är den fin, Tobias? Vad är det för skit i bokbannan? Ja, det hänger sån här träklossar överallt. Jag hoppas man har fått en bra bidrag för det där. Nu är vi fan klara. Och det är klart. Ja. Stick och brinn med dig.